Jaha, nu ska det pratas, eller vi ska prata om kvinnliga präster. För första gången faktiskt så är de i knapp majoritet i Svenska kyrkan. Och det här är då för första gången som det har skett sedan de första kvinnliga prästerna vigdes i Sverige. Det är ju 62 år sedan, Axel. Ja, och därför säger vi välkommen till Johanna Lindecke som är präst i Stockholm. Välkommen hit. Tack så jättemycket. Du, det är en rätt så jämn fördelning ändå med knapp majoritet när det gäller kvinnliga präster, 50,1%. Vad tänker du om det? Ja, men precis. Det är ju några fler kvinnor som det ser ut just nu, samtidigt som det fortfarande är ganska jämnt. Och jag tycker att det är väldigt positivt att det är människor med olika könsidentitet som är präster i kyrkan. Så det gör mig stolt och glad. För 62 år sedan så fick ju de kvinnorna kämpa en hel del. Det var inte alla som godkände dem. Manliga präster ville inte viga dem till präster och så vidare. Idag måste man ju det. Det är ju precis lika stor rätt för kvinnliga präster. Mm. Hur har arbetet ändrats? Hur är det att jobba som kvinnlig präst idag? Nej, men jag tycker, alltså, när jag växte upp så växte jag upp i en församling där det var både män och kvinnor som var präster. Så för mig fanns det aldrig en tanke på när jag själv blev präst att det skulle vara ett problem att man var kvinna. Så ja, mycket har förändrats och många kvinnor som har fått kämpa för att bana väg för oss andra. Vad var det som fick dig att välja prästyrket? Jag är uppvuxen i Svenska kyrkan och jag har alltid haft en gudstro och stor kärlek till kyrkan. Och sen så var det väl under gymnasiet som jag började fundera på om det var präst jag skulle bli och började känna en längtan att bli det. Och sen så efter studenten så började jag plugga teologi och ja, på den vägen var det. Och det är väl dessutom under utbildningen va, fler tjejer, i alla fall var det det här om året, fler kvinnor än män som söker sig till utbildningen också, prästutbildningen. Ja, precis. Mm. Och när jag pluggade så såg det ut så också. Då var vi fler kvinnor än män. Mm. Och församlingen då? Hur är deras syn på det? Finns det motsträvare där som tycker att det ska vara som det var förr? Eller är det accepterat över hela gruppen så att säga, som besöker kyrkan, skulle du säga? Ja, alltså, jag upplever inte att det är ett särskilt stort problem. Sen så är det såklart att man har olika erfarenheter. Men jag tycker att jag har blivit mottagen väldigt positivt och det är jag väldigt tacksam över. Bra. Hur är det med åldersfördelningen? Nu är du ung präst. Men jag antar att det inte står helt bra till med återväxten. Det är många äldre. Hur ser du på det? Ja, men jag tror att det beror på att det finns en föreställning om att man för att bli en bra präst så måste man ha lång livserfarenhet. Att man tror att det hör ihop med, att, ja, men med ålder och att man ska ha jobbat med olika saker och så för att man ska kunna bli en bra präst. Och det tror jag gör att många unga tvekar. Men också en ung människa har ju sin livserfarenhet och sina gåvor som kyrkan behöver. Jag hoppas att fler unga vågar följa den här vägen, för att det är fantastiskt kul att vara präst och man kan vara en bra präst och ung också. Mm. Kyrkans akademikerförbund har kallat präst till ett av Sveriges farligaste yrken, bland annat för att man lätt blir utbränd och då är riskerna störst dessutom som kvinna. Hur känner du för det? Jag tänker att det kan bero på många saker, men som präst så brinner man ju för det man gör och man har en personlig tro och jag tror att det finns en stor vilja att uträtta mycket. Så man har dels de här inre förväntningarna, men sen så kan det också finnas yttre förväntningar i församlingar, alltså människor som behöver stöd och hjälp. Och då tror jag att det kan vara väldigt svårt att hitta en balans då när man har de här yttre och inre förväntningarna. Men jag tycker att man har, när jag pluggade så var man bra på att prata om det här på prästutbildningen för att liksom hitta strategier för att hitta ett hållbart arbetsliv. Det är svårt att lägga liksom jobbet åt sidan och inte ta med sig det hem kanske också, eller? Ja, nej, men precis. Så kan det vara. I coronatiden nu så har hela samhället fått ställa om, inte minst kyrkan. Det har varit mycket digitalt. Ja. Och sådär, hur har den här tiden upplevts enligt dig? Ja, men det har ju varit väldigt speciellt. Särskilt under påsken kunde vi inte fira gudstjänster som vanligt. Och vi är vana med gemenskap att möta våra församlingsbor mycket. Och det har man inte kunnat göra nu på samma sätt. Men vi har ju då försökt att kommunicera med digitala andakter och kunna be tillsammans på det sättet istället. Men sen också att kunna erbjuda samtal per telefon istället för att träffas för att undvika smittspridning och så. Mm. Jag kollade statistiken på Svenska kyrkans hemsida igår och då ser man ju en nedåtgående trend när det gäller människor som ansluter sig till Svenska kyrkan kontra lämnar Svenska kyrkan. Jag tror det var 60 000 någonting
förra året. Mm. Och bara för några årtionden sedan så var det 9000 eller 3000. Mm. Vad säger du om den trenden? Alltså, det är en stor förändring nu när vi inte är statskyrka längre. Att tidigare så var det ju, blev man ju medlem automatiskt, medan nu är medlemskapet frivilligt. Mm. Men det tycker jag bara är bra. Och jag ser positivt på kyrkans framtid. Det är ju människor som går ur, men det är också många som går med. I de här oroliga tiderna, upplever du att det har varit en tillströmning nu att folk söker sig till kyrkan? Alltså, vi har ju haft kyrkorummet öppet för enskild andakt, för att man ska kunna tända ljus och så. Och jag upplever att det betyder mycket. Så att när det är oroliga tider i samhället så märker man att det är fler som söker sig till kyrkan och vill ha kommunikation med oss. Absolut. Mm. Men de här digitala lösningarna, tror jag att det kommer kunna finnas kvar som ett komplement för att locka yngre till exempel? Ja, men det tror jag absolut att det kan vara. Och det är väldigt kul att erbjuda något annat än det vi traditionellt gör. Så det hoppas jag att vi fortsätter med. Ja. Spännande. Det digitala tar över allt mer. Ja, så är det. Johanna Lindeke, tusen tack för att du kom hit. Kvinnorna är alltså något fler för första gången än manliga präster i Svenska kyrkan. 50,1% det ska vara exakta.